Jag heter Elin. Jag var med och grundade det här bolaget tillsammans med min bror Jon 2011. Som ni ser så är jag inte riktigt arbetsklädd, utan jag är på väg på annat tillsammans med barnens ponny. Men jag kan passa på att ge er en snabb rundtur över Dala. Dala är en liten by utanför Härnösand. 13 invånare. Hit flyttade min bror med sin familj 2011 och valde då att uppföra ett gin-distilleri. Och det här huset här uppe, det har egentligen inte med distilleriet att göra, utan där bor min bror med sin familj. Kom den stor syrenbuske i vägen. Det första byggnaden här, det är vårt första destilleri. 80 kvadrat, och där trodde vi att vi skulle kunna husera i 5-6 år. Det var fel. I det första destilleriet har vi vår första kopparpanna. Kerstin, 250 liter. Där sker produktutveckling och små limiterade editioner destilleras där. Det stora skeppet här bakom, det är det vi kallar destilleriet idag. Där inne finns en kopparpanna på 1000 liter som heter Marit. Och i framkant här hade vi vårt kontor fram till förra året, när vi insåg att vi kunde inte sitta 7 stycken på 20 kvadrat. Då uppförde vi den här byggnaden istället. Här har vi lastkajen där alla fina varor lastas in och ut. Här har vi vår restaurang. Ungefär 50 sittplatser. Här och runt hörnet här borta har vi vår uteservering. Och det här är vårt gårdshus som fortfarande inte är helt färdigställt. Det kommer bli ytterligare platser för restaurangen, men också möjligheter för grupper att boka konferenser och privata provningar. Vi är 8 anställda och vår allra största marknad är Sverige. Vi finns också i England, Australien och ytterligare ungefär 30 länder. Och vi har en väldigt spännande framtid framför oss. Det finns absolut utrymme att göra mer både på hemmaplan och utomlands.